Mathias Persson, tusind gange tillykke med finalepladsen. En fuldstændig vanvittig serie, I gør færdig i dag. Bagud 3-1 og tre overtidsperioder i streg, og alligevel så kommer I ud sejret. Hvad tænker du om det, du lige har været igennem? Faktisk har det været en sinnessjuk serie. Jeg tror ikke, jeg har været med om noget liknende faktisk. At vi kommer tilbage så bra som vi gør, det tyder på, at vi har noget specielt i denne gruppen. Så at, vi er jätteglade i kveld, og sen får vi se fremad. Der blev snakket meget i starten af serien om, at man savner lidt Rungsteds første skal komme i gang. Det skal jeg da ellers love for, at I gjorde her de sidste par kampe. To mål i dag. Hvad er det, der ligesom tænder i jer? I lige pludselig så kommer I ud af ingenting og virkelig styrer begivenheden? Det er en bra fråga. Jeg holder med dig. Vi havde det lidt tungt i början af denne serien, og sen tror det var efter kamp 3 så tog vi ett ordentligt snack om vad vi skulle göra bättre och sådär. Och sen efter det tycker jag vi har spelat riktigt bra och fått göra lite mål här. Både jag och Mackan och Hart har gjort några viktiga mål. Och, så att, men vi visste att det skulle komma någon gång liksom. Så att, det är skönt. Nu endte det godt, men hvad er det, der sker i de her kampe igen i dag? I kommer foran med to mål, og så bliver det hele begrundet to gange. Hvad er det for noget, der sker i den anden periode? Jeg tycker vel, at vi det er pissirriterende, at det bliver så. Og, vi stoppar ju spela på något konstigt sätt. Vi börjar backa tillbaka lite och blir lite små över hela banan istället för att komma ut med bröstet fram och självförtroende som vi borde göra när vi har gjort en så bra första period. Så att det är pissirriterande att vi stoppar spelaren, men och det kommer absolut inte fungera mot Ålbo, för det är så pass skickligt lag, så det är något som vi måste fundera ut vad som är fel. Du nämner själv Ålbo, finalmotståndaren. I har haft lidt problemer med dem i løbet af sæsonen, men I slutter godt af imod dem. Hvad forventer du da af den serie mod Aalborg? Jeg forventer mig, at det kommer til at blive rigtig bra hockey. Og jeg tykte, førre sæsonen var også rigtig bra kamper mod Aalborg. Det er to hold, som vil spille ishockey. Og, det kommer säkert bli fartfyllt och jag är otroligt glad att vi har tillskådare på kamperna nu, så att de får vara med om denna festen. Så att det ska bli skitkul att möta Ålborg. Vi glädjer oss. Tusen tack för tiden och till lycka med sig. Tack för det.